Jag undersöker om en designprocess kan ta avstamp i parallella fält som konst. Och om det då kan berika designprocessen och resultatet. Det innebär att jag försöker använda en annan metod i min designprocess. Jag försöker lära mig nya verktyg som jag kan ha nytta av i yrkeslivet. Det som både har varit en utmaning och det som jag har drivits av, det är att jag har den här friheten. Jag jobbar inte utifrån en uppdragsbrief, utan jag bestämmer själv. Jag är min egen uppdragsgivare i det här fallet. Men det har också varit en utmaning att sätta några slags ramar och att ändå avgränsa sig själv. För annars kan det bli väldigt, väldigt stort ett sånt här arbete. Jag skulle också säga att jag gick in i det här projektet med en tanke om att jag ska ha roligt. Att glädjen till projektet och arbetet, och det ska kännas lustfyllt. Det har varit väldigt viktigt för mig. Men det har också varit en utmaning att hålla det hela vägen. Så som det kan vara i en design eller konstnärlig process. Där försöker jag tänka att jag ska leka fram formerna. Jag både skissar tvådimensionellt men också tredimensionellt i olika material. Och där har jag försökt hålla mig så öppen som möjligt, att tänka att vad som helst kan få komma ut nu i den här processen. Och inte liksom värderat någonting i det skedet, utan bara hålla mig fri och öppen. Insikten att jag kan skapa fritt och i vilka material jag vill. Jag har sett det här projektet som en möjlighet att lära mig mer om andra material än om just bara trä. Att utmanas både som designer och kanske hantverksmässigt.